Non ne parlo il feeling. Spirito Santo. Ikväll om gangstermordet i Sundsvall. Gärningsmännen inspirerades av en Hollywoodfilm. Kort tid efteråt lät de här två tatuera sig på samma sätt som filmens mördare. Jag hade tänkt prata med en av mina absoluta favoriter. Det är en helt osannolik person. Revolver Harry, mannen som skapade den moderna kriminaltekniken i Sverige. Och nu testar Yngve tittarnas teori. Hur långt orkar han med 6 kilo sten runt halsen? Hjärtligt välkomna till veckans brott. Det var Nobelfest igår. Ja. Jag minns att du förra året faktiskt kastade inbjudan i papperskorgen. Fick du någon inbjudan i år? Nej, jag har inte fått någon inbjudan. Nej. Alltså? Det straffade sig alltså? Ja, det vill jag väl inte påstå. Jag har varit en gång på Nobelfesten, men det var mycket länge sedan. Jag minns att det var vissa brister där i serveringen och så vidare. Jag satt ju inte vid honnörsbordet direkt, utan snarare närmast serveringsingången. Så du hade en god middag hemma istället igår då? Ja, det vet jag inte. Det minns jag inte. Men nej, det tar för lång tid då. Ja. Du, vi börjar ikväll med mordet på en 18-årig man i Säffle i torsdags. Det tog lång tid för polis och ambulans att komma fram och 18-åringen han förblödde. Det var vid 9:30 i torsdags kväll som Värmlandspolisen fick larm angående ett bråk i en villa utanför Säffle. I huset fanns en 46-årig kvinna, hennes 18-årige son och en 32-årig man. Alla tre var knivskurna och 18-åringen svårt skadad. Det tog polisen och ambulansen 50 minuter att ta sig till huset, som då var tomt. Trion hade själv åkt in till Säffle för att hitta hjälp. Men varken vårdcentralen eller polisstationen var öppen. Ytterligare 20 minuter senare hittades de tre i en bil utanför McDonald's. Då var det för sent att rädda 18-åringens liv. Mannen är på sannolika skäl misstänkt för mord och kvinnan misstänkt för grov misshandel av mannen. Ja, det fanns ingen polis i Säffle i torsdags kväll. Det var bara McDonald's som var öppet. Ja, visst, men det är ju så. 80% av landets yta är helt polisbefriad. Så om man bor utanför de stora städerna, då kan det ta nästan en timme för polisen att komma fram då? Ja, visst, det kan ta mycket längre än så. Beroende på var man bor. Mm. Vad tänker du om det? Ja, det är väl inte så svårt att tänka om det. Det är naturligtvis alldeles så hevigt om jag ska ta det kort. Då kan vi inte ha det, men så har man bestämt att man ska ha det. För i Säffle bor det 15 000 ungefär. Det finns ett poliskontor. Det är öppet mellan 10 och 3. Mm. Lunchstängt mellan 12 och 1. Mm. Och det här är alltså vardagar. Vad är syftet med att ha öppet en 3-4 timmar varje dag då, mitt på dagen på vardagar? Ja, det är en bra fråga. Jag kan inte tänka mig något annat syfte än att man vill ha någon skylt som man kan hänga upp för att på det sättet markera sin närvaro. För att i varje mätbar mening så är det ju så att Säffle saknar polis. Och skulle de ha det antalet poliser som befolkningen anger, en på 500, då skulle de ha 30 poliser. Alltså. Men det har de inte. Jag bor ju utanför Gnesta och det är samma där. De har ungefär lika mycket folk. Och... Mm, vet du, jag kollade faktiskt upp det. Mm. Där är ni en 10 000 som bor. Ja, 12 faktiskt. 12 000? Ja. Okej. Okay. Och ni har en polis där på tisdagar mellan 12 och 18? Ja, den har jag försökt träffa men aldrig lyckats. Jag tyckte det vore kul att se. Ja, det är sådär lite personkännedom. Ja. Så jag brukar glida förbi där, men då är det oftast... De är ute på någon form av förrättning kanske. Men varför prioriterar polisen så här då? Nej, det är inte polisen som prioriterar ytterst, utan det är den politiska makten som låter det ske. Det vore mycket enkelt att bestämma så här, får det inte se ut då? Vi kan inte hålla på att samla landets poliser på Kungsholmen i Stockholm. För där finns det är världens mest polistäta område.
Låt vara att de flesta sitter och skickar papper till varandra, så att de är ju inte fungerande i den meningen, men det går ju att ändra på sånt. Mm. Men så ser det ut. Det är justitieministern som har makt över det här, alltså? Ja, i riksdagen ytterst naturligtvis, och väljarna då. Men det bryr man sig inte om helt enkelt, och polisledningen vill ju helst ha alla på samma ställe då. Stuntar i, vad heter det, konsumentbehovet. Va? Varför skulle de vilja ha det? Ja, det är praktiskt och lättare att sköta, tycker de. Nu låter du lite bitter nästan. Nej, jag är naturligtvis väldigt bitter över det här. Och det har många anledningar att vara. Det är fullkomligt skandalöst att vi har det på det här viset. Och det är inga andra som har det, kan jag säga. Du menar att det är bättre i andra länder? Ja, det är långt bättre. I de flesta länder inom EU så har man lokal polis, va, som är bundna till orten, så att säga. Men så har inte vi, utan vi har en centralistisk polis, och den koncentreras mer och mer. Och konsekvensen blir den att alla andra, de har inte tillgång till polis. Däremot så får de betala sin andel på skatten, så att säga. De betalar lika mycket för de som har de här poliserna som... Mm. Men är det för få poliser, eller är de bara felfördelade? Ja, de är felfördelade på flera sätt. För det första så men det är inte för få alltså, för de har ju ändå satsat på många nya poliser. Jo, de är cirka 20 000, och så får vi dra bort de där vanliga 3 000 som av olika skäl, alltifrån att de är med barn till att de är någon annanstans, så att säga. Mm. Så att då är vi nere på 17 då. Och de är ju fler än förr naturligtvis, för det har ju ökat, men... Det är väldigt få av dem andelsvis som jobbar som med reell polisverksamhet, det vill säga övervakning, utryckningsverksamhet och utredning av grova brott. Mm. De flesta sitter ju faktiskt på kontor. Det är den ena snedfördelningen. Sen har du den här regionala snedfördelningen. Att nästan alla de här finns i större städer. Och sammantaget så blir ju konsekvenserna förödande, vill jag påstå. Du, vi ska tala om kvällens huvudfall nu. Mm. För snart 3 år sedan så utsattes en 33-årig man i Sundsvall för en ren avrättning. Han var stans skräck. Han sålde knark, han drev in skulder, han var allmänt våldsam. Så det fanns med andra ord många tänkbara gärningsmän. Och under hösten har en häpnadsväckande mordhistoria rullats upp. Det här var ju en man som betraktades som farlig och opålitlig och som kunde vara väldigt våldsam. Man pratade om något som man förstod var en film eller en serie eller liknande. Power hath descended forth from thy hand. No many patriot feeling. Spirit is sent. Vissa tycker att det var bra att han tog så dagar, så att säga. Andra tycker som jag att det är förskräckligt. Att man ska måste sätta livet till. Detaljerat berättar huvudvittnet om de två vapen som skulle användas vid mordet. Det var att han hade skjutit han med den stora. Sen att han inte hade avlidit, så då hade han skjutit den med den lilla. Och då hade han legat på backen och skakat. Och vad heter det, sagt, vad hände, hade han sagt precis när skotten föll. Ja, då är vi på väg här då till platsen där kroppen anträffades. Det ligger 20 meter utifrån vägen, och det är här då vid skogsbrynet. På vintern här är ett skoterspår, och precis bredvid skoterspåret här då vid skogsbrynet så anträffades kroppen här då. Och det låg delvis täckt av snö. Polispatrullen som kom hit upptäckte direkt att han inte dött en naturlig död, och kunde rätt snart konstatera att han var skjuten till döds. Han var träffad då med 8 skott. Allt från uppe från ansiktet ända ner till bålen och nederdelen av kroppen. Han sköts här på platsen, och det styrks av både då blodansamlingar, kulor, patronhylsor, en tand med mera som kommer från offret. Och det har skett här ute på vägen. Mordoffret har blivit utsatt för en avrättning på
Polisen känner direkt igen honom och för media går det snabbt att lista ut vem han var. Redan dagen efter att det här mordet hade upptäckts så kunde vi konstatera vem offret var. Då. Och då gick det ganska snabbt att plocka fram tidigare domar och tidigare artiklar som vi skrivit om honom eftersom han var grovt kriminellt belastad. Då. Om man tittar på den våldsamma delen så finns det både ett antal anmälningar mot honom under årens lopp. Det finns mycket rykten som vi under hela utredningen fick också följa upp. Och det har ju resulterat att vi har fått räkna in ett stort antal tänkbara motiv för hämnd. Redan från början, när vi började skriva om det här mordet, så fanns det ett otroligt stort intresse. Alltså, det var många som ville lämna uppgifter om vad som kunde tänkas vara motivet och vem som kunde ligga bakom det här eller vad det kunde finnas för anledningar och så vidare. Samtidigt som ryktena går i stan så fortsätter polisen att leta spår efter gärningsmännen. Efter en vecka får man napp. Ett väktarbolag lämnar in en film från en övervakningskamera. På filmen på övervakningskameran så ser man hur en bil kommer in på den här gården och det är då en mordoffrets. Strax efter kommer en bil till som verkar följa med den här. Vi ser också hur en person går från den andra bilen och går och sätter sig i mordoffrets bil. Och sen åker man ut från den här tomten och parkerar uppe på en vändplan som är bara några tiotals meter därifrån. Vad som händer vid vändplanen vet man inte. Mordoffrets bil står kvar och den andra är borta. Men eftersom polisen nu vet vem han måste ha följt med kan man häkta en 32-årig man skäligen misstänkt för medhjälp till mord. I brist på bevis släpps han snart, men spaningarna mot honom fortsätter och kommer att ge resultat. Det togs ett antal beslut i operativa ledningsgruppen. Och det här resulterar ju sen att han i början på 2011 som en sidoeffekt dömdes för ett grovt narkotikabrott på till 3,5 års fängelse. När jag följde den här amfetaminhärvan så kunde jag i polisutredningarna där också se att det förekom en del uppgifter där med koppling till Krisbergsmordet. Det fanns personer som visste saker, det kunde man se. Men sen är det klart att det var väl inte några jättetydliga saker, men det fanns vissa. Man kunde ana att det fanns kopplingar däremellan eller att åtminstone att det fanns personer som var involverade i det här amfetaminärendet som även hade kännedom om saker kring mordet. Då. Telefonavlyssning och kartläggning av mobiler gör så småningom att även två andra män blir misstänkta. Alla vänner med mordoffret. De hade känt varandra länge och så som man har beskrivit det så var ju det en av de få personer som offret verkligen litade på. För han var ganska nojig och orolig både för att råka ut för saker till följd av att han hade sina affärer och hade kanske gjort människor illa. Och det är väl det man tror är förklaringen också till hur han kunde kliva in i den här bilen frivilligt och följa med ut i skogen i mörkret en kväll. Under våren häktas två av vännerna på sannolika skäl misstänkta för mordet. Den tredje personen låter polisen vara med förhoppningen om att han ska börja prata. Och det gör han med sin flickvän. Han vägde 80 kilo visste vi. Det var därför vi tränade och var frisk. För vi skulle orka bära en kropp som var så pass tur. Och då var det kroppen? Nej, vi hade med oss en pulka och drog i. Han är pulka? Men vi skete den. Var det långt därifrån där han... Nej, 20 meter. Vi skulle dra han bort från vägen. Sen täckte vi över han med snö samtidigt som han rosslade. Vi sköt han. Kanske träffa 6 och 9 skott. Så han levde eller? Nej, alltså vi sköt han i varsitt öga. Och så ströp jag. När vi fick resultatet från den här hemliga rumsavlyssningen så trodde man nästan inte att det var sant. Ibland så har man jobbat sig till att förtjäna tur. Och vi kände väl att det var väl en fullträff just i det här tillfället. Polisen fick alltså fram avgörande bevisning tack vare sån här hemlig rumsavlyssning. Eller buggning, som det kallas.
Hur vanligt är det att polisen använder sig av det? Ja, det är inte så vanligt. Det är några tiotal fall per år. Och ytterligare ett antal fall inom den säkerhetspolisiära verksamheten. Så att det ligger sammanslaget då. Kriminalpolis och säkerhetspolis så ligger det på under 50 fall per år. Mm. Och det har ju bara varit tillåtet för polisen att göra detta i fem år, års tid. Ja, just det. Det var ju väldigt omdiskuterat förut. Vad tycker du, är det okej? Det är klart att det kan vara effektivt i ett enskilt fall. Men det är ju inte där problemet ligger. Utan det är ju då en avsevärd integritetsinskränkning som metod betraktat. Idag har vi ju tekniska förutsättningar att åstadkomma en fullständig övervakning av enskilda individer om vi vill. Enklast är ju att operera in en GPS-sändare och en bandspelare i dem. Inom en överskådlig framtid kanske till och med kan se vad de tänker på. Men en sån här buggningsutrustning har vi ju här. Du får visa hur det funkar. Ja, det är en ganska liten historia. Det där exempelvis är mikrofonen. Så där liten? Ja, just det. Så har vi vidhängande batteri här. Sen stoppar man in den då i något som normalt finns i rummet. Och i det här fallet så är det en sån här elkontaktsdosa då. Man kan gömma den i den här, ja, alltså? Ja, eller i en sån här. Det är väl en datamus. Ja, titta. Kolla. Ja, det går alldeles utmärkt. Då. Den får ju bra plats här. Va? Så att det är tre saker man ska tänka på när man placerar en sån här, va? Dels ska det ju vara ett utrymme då där folk kan tänkas prata. Mm. Och för att göra det enkelt då i köket är det då kanske bättre än toaletten så att säga. Med tanke på frekvensen man pratar. Sen ska det vara så bra hörbarhet som möjligt. Så man ska undvika att sätta det bredvid såna här föremål som ger ljud ifrån sig hela tiden. Mm. Och sedan ska man då, och elförsörjningen då om den ska sitta där länge. Det är de tre praktiska problem som man har att ta hänsyn till. En domstol måste väl bestämma om polisen får avlyssna? Det är samma som vanlig telefonavlyssning eller tvångsmedel i allmänhet. Så är det på det viset. Och det måste vara ett ganska allvarligt brott också, va? Som man misstänker? Det ska vara brott med ett visst antal års fängelse i straffskalan som minimum. Så att det är inte någonting som man kan använda hipp som happ, utan alla de där bestämmelserna finns i lagtext. Mm. Men du, det här fallet, här finns alltså ingen DNA, det finns inga fingeravtryck, det finns inget mordvapen. Polisen får lita till teknik. Ja, just det. Ja. Annars tyckte jag nog den där brottsplatsen verkar ganska hygglig faktiskt. Där finns ju en hel del. Där finns hylsor. Ja, det var ju vinter i och för sig och det är inte bra för DNA och sådana där spår. De försvinner lätt. Men det finns ju hylsor och andra saker. Mm. Säkert annat också som man har missat. Men man spanade ju länge på de här misstänkta gärningsmännen. Ja, det är nog inte så svårt att räkna ut i vilken krets man ska hitta dem. Nej, det var väl bevisen som saknades här? Ja, precis. För modus operandi och så vidare. Tillvägagångssättet tyder på en klassisk uppgörelse bland kriminella. Va? Så det är bara att rota runt i hans närområde så att säga. Hans närmaste kompisar är ett av på listan över misstänkta gärningsmän. Hur viktigt är det att polisen har tålamod i en sån här utredning? Ja, det är naturligtvis mycket viktigt. Va? Samtidigt så ska vi veta då att det är också vitalt att man så fort som möjligt får fram någonting. Va? Ju längre tid som går, desto lägre är sannolikheten att man ska klara upp ett grovt brott. Mm. Men här gick det ju då. Ja, men det dröjer faktiskt 2 år efter mordet innan polisen får fram riktiga bevis. Ja. Och då är det en mordhistoria som liknar rena rama Hollywoodfilmen. Vi vet att redan tidigt i koppling så pratade de här två dömda, 31 och 32-åringen, med varandra på telefon. Man pratade om något som man förstod var en film eller en serie eller liknande. Man pratade också om en tatuering som var viktig som skulle göras strax efter mordet. Och man pratade om vad som skulle stå och hur det skulle stå. Man pratade även om ett kors. Stod helt enkelt och tittade på filmen och såg då väldigt stora likheter med hur det här mordet var genomfört och vad filmen handlade om.
Och den här filmen handlar ju om två bröder som då har tagit på sig ett ansvar i samhället när man tycker att samhället då inte kommer till rätta med de onda. Och då tar man på sig ett ansvar att förgöra de onda i samhället. En av de här personerna som har dömts för mordet hade laddat ner den här filmen till sin dator strax innan mordet. När mordet utfördes så använde man ju två olika skjutvapen. Och kort tid efteråt så lät de här två dömda tatuera sig på samma sätt som filmens mördare. Uppgifterna om filmen är besvärande för de tre misstänkta. Och när åtal väcks visar det sig att flera av de åtalade haft svårt att hålla tyst om mordet. Det ska ha varit under en fjällresa till Vemdalen som det brustit för en av de åtalade. Helt självmant och utan förvarning ska han ha berättat för det så kallade huvudvittnet exakt hur mordet på 33-åringen gått till. När vi kommer fram till fjällen så fort vi kliver ur bilen så säger han det. Vet du om att det var som mördade? Jaha, säger jag. Hur vet du det då? Nej, han har berättat allt det för mig, sa han. Detaljerat berättar huvudvittnet om de två vapen som skulle användas vid mordet. Det var att han hade skjutit han med den stora. Sen att han inte hade avlidit så då hade han skjutit den med den lilla. Och då hade han legat på backen och skaka och sagt vad hände, hade han sagt precis när skotten föll. När han låg där på backen, när han hade legat och skakat, då hade gått fram och strypt han. Det är svårt att planera allting fullt ut hela vägen ut. Det är alltid någonting man missar. Det är trots allt så, det är skönt att veta att man inte är van att mörda folk. Och hamnar man i en situation så blir alltid triggat, det blir alltid något man glömmer, missar eller en uppgörelse man inte kan hålla. Och så är det i det här fallet också, att den ena här kunde inte hålla uppgörelsen utan började berätta. Nummer Patriot Feeling, Spirit of Sight. Två av männen dömdes till 16 respektive 14 års fängelse av hovrätten nu för några veckor sedan. Den tredje gick fri i brist på bevis. Och de utförde alltså det här mordet på samma sätt som i den här kultfilmen Boondock Saints. Ja, vad säger du om det? Ja, vi ska nog inte... Där är det ju så att de här i filmen, det är någon slags brottsbekämpare. Jag tror att när det gäller vår egen variant här så finns det nog mera konkreta motiv till det här. Som vad då? Ja, de är ju inblandade i samma typ av brottslighet. Exempelvis det enklaste är att de vill öka sin egen lönsamhet eller att de upplever den här personen som i någon mening en risk eller en fara. Mm. Så att det är nog inte så där förskräckligt ädelt. Men de utför mordet på liknande sätt. De tatuerar sig. Visst. Varför gör de det då? Ja, det är amatörernas kännetecken då. De tar bilder på sig själva. De har en förlaga som de följer och allt där är lätt att spåra. Så att det här är ju viktigt för dem i någon mening. Det är ett sätt att... Så att å ena sidan vill man dölja det här. Å andra sidan vill man sätta sin signatur på det. Och det är två oförenliga ståndpunkter. Kan de till och med hitta något stöd för detta i filmen? Något moraliskt stöd? Ja, det är säkert. Eftersom moralen i filmen är ju mycket tydlig och säkert långt klarare än deras egen. Det handlar ju inte om att göra sig av med en grovt kriminell för att få ett bättre samhälle. Mm. Som det gör i filmen, utan det handlar ju om något annat. Att man ska ta koll på en som man är djupt involverad med. Och de här gärningsmännen är ju, om man ser till deras bakgrund och tidigare brottslighet, de är ju påtagligt lika. Mm. Sitt offer. Hur vanligt är det då att gärningsmän blir inspirerade av filmer och annan populärkultur? Ja, värst det. Det finns väl åtskilliga sådana, men jag skulle nog i sammanhanget vilja påstå att de är amatörer. Du är inte så imponerad av det? Nej, det är jag faktiskt inte. Det här är ett ganska amatörmässigt genomfört brott. Mm. Och de avslöjar sig själva genom att de inte kan hålla tyst. Varför pratar de? Jo, men det är klassiskt. För att de har ett kolossalt behov av att
De här tatueringarna och de här fotorna de tar på sig själva och det här pratet, att de berättar inte bara inom gruppen utan de berättar även för andra. Va? Det är viktigt för dem. De vill visa att det var vi. Va? Samtidigt som de naturligtvis vill att farbropolisen ska inte få veta. Va? Och det är som sagt oförenliga ståndpunkter, det går inte. Va? Mm. Något helt annat, Leif. Mm. En cirkuskvinna blev skjuten med armborst på cirkusgård i Stockholm i söndags. Mm. Polisen utreder nu det här som en arbetsplatsolycka. Mm. Kan det vara tal om ett brott? Ja, om man har, han som sköt och hade uppsåt och skadade henne så är det ju det. Men det hade det var han svårt inte? Och, nej, i så fall så är det nog en våda händelse. Det hindrar ju inte, i vissa undantagssituationer så kan man ju ändå bli det kan ändå bli ett brott utav det, men jag tror inte det faktiskt. Men arbetsgivaren, har inte han ett ansvar att säkerheten ska vara det finns naturligtvis ett sånt ansvar, men beroende på vad det handlar om så sträcker sig den gränsen olika långt. Och den här kvinnan som blir skjuten, hon har ju på vissa sätt samtyckt till det här. Så att, ja, hon har vinkat att nu kan du skjuta och så glömde hon att kliva åt sidan. Ungefär så, ja. Och det kanske då i slutändan kan generera något mindre brott av typen att man har inte varit tillräckligt aktsam om säkerheten och sådana där saker. Men sannolikt inte. Mm. Och i vart fall inget allvarligare brott. Ska det vara så här farligt då på cirkus? Ja, det vet jag inte. Det finns väl en massa saker som är farliga på cirkus. Det är hela grejen kanske. Ja, det kan jag tänka mig. Det var länge sedan jag var på cirkus, men jag tyckte många av de där akrobaterna levde ett farligt liv. Dessutom flera av dem verkade inte mer vältränade än vad jag själv är. Så att de där skyddsnäten man hade, de behövde säkert. Och hon skadades ju bara lindrigt. Hon hoppas vara på plats i cirkusmanegen på torsdag kväll. Ja, det var en sån sak. Ja. Då har jag en hygglig chans att bli skjuten igen kanske. Du, generaldirektörer, de brukar ju inte tillhöra de mest äventyrliga personerna i vårt samhälle. Mm. Och det kanske tur det. Men annat var det med den man som skapade SKL. Mm. Bara smeknamnet talar för sig själv. Mm. Revolver-Harry. Ja, precis. Det är en märkvärdig person. Alltså, han är bättre än verkligheten. Och ska man kort beskriva honom så kan man säga att han är någon slags svensk motsvarighet till Indiana Jones. Ja. Ungefär så. Alltså det han är, i botten är han vetenskapsman, han är kriminaltekniker. Vet du vad? Precis det här ska du få berätta, fast i en annan form. Okej. Jag hade tänkt prata om en av mina absoluta favoriter, kanske den största av dem alla. Och han är praktiskt nog svensk. Och det är en helt osannolik person. Han är någon slags levande roman. Han hette Harry Söderman. Han kallades allmänt för Revolver-Harry och orsakerna ska vi strax komma till. Han var född i Hälsingland 1902. Och han var son till en annan legend av mer lokal karaktär. Hans pappa Per Söderman, han var så nära en amerikansk sheriff i Vilda Västern som en svensk någonsin har tagit sig. Han hamnade faktiskt i finken under någon tid, men krånglade sig ur. Och så medans Harry, sonen Harry och hans mamma flyttade söderut. Där genomgår han så småningom en ganska blandad utbildning. Han är inte särskilt intresserad av studier, med två undantag som han är fullkomligt besatt av. Kemi och fysik. Allt annat struntar han i stort sett. Men vid 20 års ålder då så har han avlagt en examen. Sedan så försvinner han till Tyskland för att praktisera inom den kemiska industrin. Och det håller han på med ett år. Och sen kommer han hem igen och så gör han värnplikten. Ungefär vid den tidpunkten så har han bestämt sig för att han vill bli kriminalist eller kriminolog som vi säger idag. Och de stora kriminologerna vid den här tiden, de är fransmän och de håller till södra Frankrike vid Lyon. Och det är dit han vill ta sig. Men det är inte alldeles enkelt med hans bakgrund och utbildning och såna här saker. Så att i brist på bättre så bestämmer han sig för att han ska ägna ett år till att upptäcka världen. Och han är i det här läget då 23 år gammal.
Då kontaktar han en direktör för en cykelfabrik och säger att han avser att cykla till Konstantinopel. Och han lovar att ställa upp med det. Han blir någon slags sponsor för Harry. Och sen så talar han med ett par tidningar om att skriva resebrev och så. På det viset får vi ihop till reskassan och så hojar han iväg. Och så kommer han till Konstantinopel och då har lusten att cykla vidare. Den har vuxit sig starkare så att han fortsätter där över Bosporen och cyklar då genom hela Mellanöstern och öknar och liknande och hamnar tvärs över Indien genom Burma och hamnar så småningom i Thailand i höjd med Kina. Och då har han hållit på och cyklat i drygt ett halvår. Och den där resan finns ju beskriven, den är utomordentligt äventyrlig. Han gör döttrar till maharadjer med barn under tiden. Han blir inblandad i olika skjutdueller, precis som sin salifar, fast här med olika arabiska rövarband. Vid något tillfälle så köper han på en marknad en liten apa som han ska ha som sällskap som sitter på pakethållaren. Och den där råkar tyvärr trilla av och trassla in benen i ekrarna så att Harry är tvungen att avliva honom. Och så där håller det på hela tiden. Sen kommer Harry hem då. 1925 är det. Och då på vintern där 26, då är han uppe i fjällen och ska fjällvandra med några turister. De blir så småningom insnöade i en fjällstuga. En av dem är fransman och Harry berättar då om sin dröm att få komma till Lyon. Och då säger den här fransosen att det kan han nog ordna för att Edmond Locard, som är chef för det kriminalistiska institutet, han är en mycket god vän till honom. Det skickas ett rekommendationsbrev och sen så får Harry en inbjudan att komma dit. Och då börjar hans kriminalistiska karriär. Han tillbringar 6 år där i Lyon. Och både med teoretiska studier och en omfattande praktik där han griper tjuvar och mördare på i stort sett löpande band ihop med sina arbetskamrater. Och sen så kommer han hem 1932. Medan han har varit i Lyon har han också doktorerat och blivit fransk filosofiedoktor. Och det har han gjort i ett ämne som heter ballistik. När man försöker bestämma identiteten på kulor och hylsor och sådana där saker. Och det är också då som det här namnet Revolver Harry uppstår. 1932 så kommer alltså Harry Söderman tillbaka till Sverige efter 6 år i Frankrike. Och när han kommer hem så startar han en detektivbyrå kan man säga. Där han i den här tiden så tycks det vara en väldig förekomst av förfalskade handlingar och intyg och testamenten och sådana där saker. Och så småningom så kommer han att bli chef för det som är föregångaren till statens kriminaltekniska laboratorium. Sedan hösten 1939 finns i Stockholm statens kriminaltekniska anstalt. Anstalten som är en självständig statsinstitution. Här tas alltså vetenskapen till hjälp för att avslöja och komma bovar på spåret. Så det är inte så lätt att vara bov heller nu för tiden. När han 39 blir chef för SKA så anställer han en ny sekreterare. Och hon kommer faktiskt så småningom bli mer känd och läst än han själv. Hon heter nämligen Astrid Lindgren. Och hon kommer 1946 att ge ut den första av 3 böcker om mästerdetektiven Kalle Blomqvist. Den givna förlagan till det plus mästerdetektivens kunskaper om det han håller på med. De har hon ju hämtat då i samband med sitt arbete för Harry Söderman. Mitt i alltihopa så är han också en politisk person. När Norge blir ockuperad så börjar han ganska omgående planera för att utbilda en hemlig norsk armé. Det är ju många norrmän, motståndsmän speciellt, som har flytt till Sverige. Harry är som vanligt helt gränslös. Han lyckas då under en period på ett par år utbilda 17 000 norrmän till en slags hemlig armé som ska finnas här i det ögonblicket som Norge ska befrias. Och sen blir det våren 45 och Tyskland håller på att trilla ihop. Men icke i Norge, för där har man hundratusentals man. Men då sätter sig Harry på tåget och så åker han till Oslo. Så kliver han upp på den tyske kommandantens kontor och säger att nu är det dags att skriva på kapitulationshandlingarna här. Och det gör han då, han viker ner sig ganska tvärt. Varpå Harry tar bil och åker ut till den här anstalten Grini, då där alla de politiska fångarna sitter. Och så
så befriar han dem och i förbifarten passar han naturligtvis på att träffa en av sina många älskarinnor. Och 1954 så slutar han på det som sen blir SKL och flyttar till USA. Han håller föreläsningar över hela världen. FBI och Scotland Yard överallt. Han är världsberömd kort sagt. Men 2 år senare, 1956, och då är han alltså 54 år gammal. Då han dör av det vanliga skälet som sådana som han dör. Han dör för att han har ätit och druckit för mycket. Så att, i den meningen så slutade han inte som någon slags revolver Harry. Va? Men det är en helt fantastisk person. Alltså. Helt mätt med mänskliga mått och med tidens ögon så är han ju... Han är större än livet själv, skulle man kunna säga. Det såg mysigt ut där du satt och berättade. Var var det någonstans? Ja, jag bor på en gård i Sörmland och det var i den så kallade jägarbaren. Det var nämligen så att Harry under en tid ägde en gård inte så långt därifrån. Han blev tvungen att sälja den för hans ekonomi var lite svajig. Så jag tyckte det var en lämplig miljö. Alltså han är kvinnokar, han är sån där... Han älskar livets goda, han är en äventyrare och... Men han är även en patron mitt i alltihopa. Så han, du kan inte sluta berätta om honom. Nej, han är helt fantastisk. Och det har skrivits en bok om honom faktiskt som aldrig är utgiven, vilket är obegripligt. Mm. För det är en av våra mest betydande svenskar under 1900-talet. Vem skrev den då? Ja, det är en släkting till honom som är historiker. Och sen hade jag nöjet att ha hans son som elev på min kurs som hette Den vetenskapliga detektiven där man då får lära sig utreda mord och sådana där saker. Och det var en mycket duktig pojke naturligtvis, fattas bara med den ärftliga medskicket som han har fått. Mm. Men Revolver Harry, han skapade alltså Statens kriminaltekniska laboratorium i Sverige. Ja, det heter Statens kriminaltekniska anstalt. Då, ja. Men hur reagerade polisen då när det plötsligt kommer folk i vita rockar som ska delta i mordutredningarna? Ja, det är klart. Det blev naturligtvis en viss motsättning, men det blev ju också en kraftig uppryckning. Va? Harry var inte den typen som man jävlades med eller... Utan det var nog bara att göra som han sa, för annars blev det inte så roligt. Hur uppmärksammas då Revolver Harry på SKL idag? Ja, det är dåligt tycker jag faktiskt. För nu hade vi visserligen fått ett SKL ändå utan honom. För det är en sån där sak som man får med automatik. Men Harry, det är ju ingen dålig grundare till ett nationellt kriminaltekniskt laboratorium faktiskt då. Om jag finge råda så skulle han väl stå staty utanför. Alltså det gör han inte alltså? Nej, det gör han inte. Det är illa skött faktiskt. Finns han inte ens på något porträtt då? Det... Jo, vars, men inget märkvärdigt och ingen framträdande. Och möjligen svensk avundsjuka, vad vet jag. Han är ju faktiskt han är ju inte särskilt lagom om jag säger så. Va? Utan han är osvensk på det där hejdlösa viset. Va? Han är... Och den tidens politiker som Tage Erlander och sådär, de både hatade honom, fruktade honom och älskade honom. Mm. Han kunde hitta på precis vad som helst. En staty borde han få nere i Linköping då? Om jag fick råda så skulle han få både gator och torg uppkallade efter sig. Nu är det dags för er tittare att få ställa era frågor till Leif. Om professorn är redo... Är du det? Ja, visst. Men det här med Harry, det sitter ju... Nu tar vi tittarfrågor där. Ja. Vi har en fråga här ifrån Morgan i Göteborg. Jag undrar vad som gäller när folk urinerar på allmän plats. Ja, det är ju ett bötesbrott. Det får man inte. Jag tror bötesbeloppet i Göteborg, det är väl en lokal tariff. Har jag för mig det väl. Så där, knappt en tusenlapp. 800 kronor eller något sånt där. Mm. Upptäcktsrisken är ju inte så hög, va? Men det är möjligt att man kan... Om man gör det hela tiden så kanske det kan löna sig då att inte exempelvis gå in på en restaurang och få låna deras toalett och betala en femma för besväret. Men som sagt, det är ju ett brott. Är det rätt att det är böter på det då? Ursäkta? Är det rätt att det är böter på det? Ja, det tycker jag definitivt. Va? Men man skulle ju klämma till ordentligt så det sved, va?
Jaså, ja, alltså, om upptäcktsrisken är låg, då kan man ju kompensera för den genom att sätta böterna högre. Va? Så att, jag ser att man liksom tog ifrån dem hus och hem om de inte kan pinka hemma. Eller på en vanlig toalett. För det har väl aldrig hänt dig att du har kissat offentligt? Nej, det har du faktiskt inte gjort. Jag brukar undvika det. Och jag menar, när vi hade den här Stockholm Water Festival, det var ju förskräckligt. Hela stan låg under någon dimma utav urin. Alltså, ska det vara så jävla svårt att sköta sånt där som folk? Det brukar vara män också som har svårt med det. Ja, det är väl inte så konstigt kanske. De har ju lättare till, va? Och det är ju typiskt manligt brott, det medger jag. Men det är väl ingen ursäkt, tvärtom. Vi har en fråga här också ifrån Caroline Pettersson som skriver så här. Vad tycker du om att polisen använder sig av infiltratörer och informatörer? Ja, det är ju svårt att uttala sig om i det enskilda fallet. Ibland är det ju bra och ibland är det ju dåligt. Men rent allmänt så kan man väl säga det där att när polisen närmar sig de som de ska bekämpa, eller till och med uppträder som om de vore en av dem, då löper de stora risker. Och rättssäkerheten kan då raskt råka i svajning eller till och med skadas allvarligt. Och det klassiska fallet när polisen gör bort sig riktigt, det är just sådana där infiltrations- och informatörshistorier. Men det kan krävas ibland, eller? Ja, ibland kan ju då verkligen poletten trilla ner med hjälp av det, va? Och så att det är svårt att uttala sig om det enskilda fallet, men det är en riskfylld verksamhet. Och ibland får de väl kritik för att de inte kan skydda sina informatörer tillräckligt väl också? Exempelvis, ja, det har hänt några gånger och det är ju naturligtvis mycket allvarligt. En annan fråga här ifrån Marta och Lennart i Oxelösund. Mm. Hej Leif! Vad tycker du om förslaget att psykiskt sjuka personer som bedöms som otillräkneliga inte ska kunna dömas för ett brott? Ja, det är också en sån där fråga som är knepig. Alltså för att om man nu får den här, om man blir kryssad så att säga, att man säger att den här personen var inte tillräknelig, då innebär ju det faktiskt att de i det läget inte viljemässigt kunde styra över sina handlingar, eller att de inte förstod innebörden av den, kunde skilja mellan rätt och fel, va? Och i den meningen då, när de sen blir friska, så ska man ju stryka det där, va? Att då liksom lämna över dem till en brottspåföljd, det strider mot logiken och det strider mot förnuftet. Va? Så att jag är mycket tveksam till det. Så du gillar det här förslaget då? Det är än så länge ett förslag bara från en utredning. Att man inte ska kunna döma någon som är otillräknelig Jag tycker nog att vi ska ha det där. För att annars faller ju mycket med den här distinktionen som vi ska göra då. Personen kan ju ändå tvångsvårdas. Ja, verkligen. Och nu är det ju så att folk har ju då felaktiga föreställningar om innebörden av en sån där vårdalternativ som påföljd. Man tror i princip att de är ute dagen därpå då. Men så är inte längre fallet. Det kan till och med vara så att de blir sittande mycket längre än de hade dömts till ett fängelsestraff från början. Mm. Då har vi en fråga här ifrån Maj-Britt Bergström som skriver: med anledning av förra veckans program om Anna Lind, blev Mijailovic mamma dömd för skyddande av brottsling? Nej, hon blev inte det. Hon blev inte ens åtalad. Och anledningen är ju inte att hon inte har begått ett brott, för det har hon. Det är ett ganska klockrent exempel på skyddande av brottsling när du hjälper gärningsmannen att göra sig av med de kläder som han hade vid brottet för att förstöra spår. Men hon var ju mamma till honom, så det var ju det som avgjorde saken. Och då kommer man undan som mamma? Nej, inte med automatik, men i det här fallet så valde åklagaren att inte åtala då utav någon slags allmänt humanitära skäl. Och det har jag faktiskt viss förståelse för. Mm. Jag menar, det är lite speciellt det där med mammor eller pappor. De gör dumma saker då för att skydda sina barn eller rädda dem och så där. Det tror jag man måste ha en viss förståelse för. Mm. Du kan också passa på att ställa en fråga till Leif. Gå då in på vår hemsida, där finns adressen. Och du Leif, titta på det här. Vi har fått en massa såna här mejl till redaktionen. Det påstås vara från banker och de vill ha våra
bankkontonummer eller bankkortsnummer. Det påstås vara någon sorts uppdatering här. Har du fått sådana här? Ja, det får alla, så att även jag får det. Ja. De skickas med automatik. Och avsikten är att man ska komma över då en identitet plus ett bankkonto. Och vi gick faktiskt med ett sånt här mejl till polisen och till banken. Och frågan är om man kan spåra vem det är som har skickat mejlet. Hej! Hej, hej! Camilla. Välkommen. Titta, det här har vi fått till redaktionen. Hur många såna här skickas ut i ert namn? Så det här kommer i omgångar kan man säga, och inte bara då i vårt namn utan i andra bankers och andra företagsnamn också. Gör ni något för att stoppa den här typen av mejl? Vi kan ju inte göra någonting. De här kan komma var som helst ifrån i världen. Vad man ska göra om man får ett sånt här mejl, det är att klicka bort det direkt och aldrig lämna ifrån sig några uppgifter. För det de är ute efter, det är ju att få dina identitetshandlingar, ditt kortnummer, så lämna aldrig ifrån dig det. Vi på bankerna skickar heller aldrig ut såna här mejl, det ska man ha klart för sig, och begär in såna uppgifter. Vet du om kunder har lämnat ifrån sig uppgifter? Men det är klart att det sker, att kunder gör det, tyvärr. Inte särskilt stor utsträckning, men det sker. Mm. Hej. Ja, hejsan. Är det Jan Olsson? Det stämmer bra det. Ja. Välkommen. Tackar. Här tänkte jag skulle se. Har du sett såna här? Det har jag sett hur många som helst idag. Det är tråkigt att du hade med ett också. Vet man vem det är som ligger bakom? Nej, man kan säga så här mycket att det kommer åtminstone inte från Sverige. Det kan man ju se genom att meningsuppbyggnaden. Man har Google-översatt det här till svenska helt enkelt. Man behärskar inte det svenska språket. Vi är tillgängliga 24 timmar istället för vi är tillgängliga i 24 timmar om dygnet. Ja. Man använder förkortningar på oktober med C som en engelsk stavning. Bara här i City får vi in flera stycken varje vecka, 3, 4, 5 stycken någonstans där. Där folk anmäler att just de har fått den här typen av phishing-mail. Då. Det händer att folk lämnar ut sina uppgifter. Får du fram någonting på den här filmen nu? Ja, det finns... Jag fick fram 3 tider faktiskt. Är det samma Nisse som har härjat runt tidigare? Det är det säkert. Det får vi reda på alldeles strax. Hur används då de här bankkortsuppgifterna? Ja, antingen så präglar de ju nya kort då, som de shoppar loss grönjäkligt i, då, till exempel i Sydamerika, men vi ser också andra länder. Då. Och vad kan ni göra då för att sätta dit bedragarna? Absolut ingenting. Hade det gått över till Norge eller Norden i övrigt eller vissa delar av Europa, då hade vi haft möjlighet till framgång. Va? För dit kan vi ställa frågor och begära ut uppgifter, men det kan vi inte göra till de här länderna som ligger längre bort. Om de här bankkortsnumren används i Sverige, vad kan ni göra då? Ja, då tar vi reda på var någonstans de används och kontaktar med kortutgivande bank helt enkelt. Och då får vi ett kontoutdrag med exakta tidpunkter och vilka butiker det har handlats eller bankomater. Och då kontaktar man butiken och bankomatägaren och efterfrågar övervakningsfilm helt enkelt. Och naturligtvis även kopior på kvitton och allt det här som ingår. Den här killen är han som förekommer, och han förekommer för kort tid för 3 uttag i vanlig ordning. Den här snubben, han kommer tillbaka flera gånger, men det är fel tid. Är det kortet skimmat eller är det ett originalkort de använder? Det är ett borttappat eller alternativt stulet kort. Lyckas ni gripa någon då? Jajamän, det gör vi. Hur ofta då? Ja, det säger att du har en chans på 1 på 10 kanske. Och i de här förhållandena, det låter ju otroligt lite, men då ska man ju veta att filmen ska visa någonting, de ska ha en kamera överhuvudtaget och så vidare och så vidare och så vidare. Va? Perfekt. Ja, det här det är kanonbilder. Det här går att identifiera. Det här går, när vi matchar dem så garanterat ju fälla för det här. Vad är det för typer som gör sånt här? Ja, det är ju män runt 20-25 år gamla och lite blandad bakgrund, men knappast några som kommer från någon akademisk miljö, utan det kan vara sociala problem. Slår man på dem så kan det vara lite narkotika med trots den här unga åldern och så vidare. Och det är inte första gången de begår ett brott och det är inte första gången de begår ett bedrägeri. För det finns ingen som begår ett bedrägeri. Vad är det för straff på den här typen av brott? De här brotten ger ytterst låga straff. Tyvärr. Det är ju 2 års fängelse i straffskalan, men jag tror inte jag sett det någon gång att det har
dömts ut det, utan det pratas generellt sett så är det böter på ett bedrägeri. Vad tänker du om det? Ja, signalvärdet är ju inte så där lyckat tycker jag då ut till de här kriminella elementen. Alltså brottsligheten ökar ju fruktansvärt mycket just nu, just bedrägerier. Och det här har väl kanske en av orsakerna till det, att det är svårt att åka fast. Och åker du fast så får du väldigt låga straff. Vad har du då för tips? Att man definitivt aldrig ska svara på den här typen av mejl. För det finns ingen bank som någonsin kommer skicka ut ett sånt här mejl. Det är bara att kasta det på en gång. Ja, bedrägerierna ökar, få åker fast. Är det här något vi får leva med? Varje gång vi får ny teknik så får vi nya brottsmöjligheter. Mm. Och det här exemplet avser ju den här typen av bedrägerier där man använder sig av datorn som ett brottshjälpmedel. Men det finns historiska exempel när exempelvis checkar blev ett folkligt betalningsmedel på 60-talet. Då hade vi mängder med checkbedrägerier. De förekommit exploderade. Sen försvinner checken och då försvinner bedrägerierna. Samma med kontokorten, va? Och när de här motåtgärderna sätts in då viker det ner sig ofta lika fort som det har gått upp. Mm. Det finns alltid de som hittar på nya sätt att lura och få upp pengar. Ja. Och att man ändå hittar på den här nya tekniken är ju då att den brottslighet som den automatiskt genererar, det är samtidigt en uthärdlig kostnad i förhållande till den lönsamhet som tekniken ger. Va? Men skulle det hjälpa om man höjde straffen för bedrägeri? Ja, det är tveksamt faktiskt, ja. Vi har en väldig förmåga att kräva längre straff på allting och sådär. Så jag tror inte på det. Man får sluta att bli lurad helt enkelt. Ja, man får vara mer aktsam om sina personuppgifter. Mm. Nätet är ju ett elände. Va? Jag exempelvis, det är nästan omöjligt för mig att skapa en adress i mitt eget namn beroende på att folk har då tagit min adress och sådär, så att det är en väldig omgång varje gång och så. De använder den på olika sätt som inte är så trevligt. Mm. Du, till sist det här med den mystiska drunkningen som tittarna är så engagerade i. Ja, hur hamnade en 58-årig man som vägde 106 kilo på botten 100 meter från segelbåten med 6 kilo sten runt halsen? Simmade han? Var det ett mord? Var det ett självmord? Vi lät ju faktiskt en för detta räddningsdykare testa att simma den här sträckan. Mm. Och han klarade bara 30 meter. Oh. Mm. Men nu så har ju många av er tittare faktiskt kommit med en och samma teori. Och den sammanfaller ju med din. Ja, det var ett förslag som jag hade. Va? Det är ju ett långsökt självmord, men jag kan tänka mig att köpa det, ja. Och hur skulle det ha gått till då? Ja, man kan ju ha antingen så kan man ju då simma ryggsim och ha det på bröstet, då blir det lättare faktiskt. Jag vet ju inte hur bra den här mannen var på att simma. En annan möjlighet är ju att du har något flythjälpmedel som du sen gör av med när du då har uppnått det där avståndet. Va? Vill du se hur det gick? Okej. Okay. Ja, för att vi lät nämligen vår räddningsdykare Yngve testa det här med att simma på rygg istället. Ja. Om du håller i den också då. En hand. Nej. Det blir tomt. Om du simmar på rygg och låter den hänga då. Det blir djupare för mig att bada. Ja, det gick ju bra. Påsen ligger ovanpå och är trots allt lite tyngre när den är uppe ur vattnet. Nu ska vi veta att Yngve är en gammal röjdykare också. Det är inget dåligt virke i de gubbarna. Nej, det var ingen bra metod. Det var 4 meter. Så att även om den här killen var gammal elitsoldat eller någonting sånt, så har vi motsvarande här. Nu har han glidit av ryggen och ligger runt. Det kanske är ett effektivt sätt. Fan, man kan ta livet av sig.
Ja. Nu kan vi banne mig inte testa några andra metoder, tror jag. Ja, simma på rygg gick inte det heller. Nej, det gjorde inte det. Ja. Men man kan ju tänka sig att man tar en vanlig bräda. Ja. Som flyter hyggligt och bär 6 kilo. Och så har man den framför sig och så boxerar man ut den. Och sen så tippar man av den här tyngden och så sjunker man och så drunknar man. Och så får brädan flytta iväg. Det är ju ingen som tänker på den i ett sånt här sammanhang, så att vi kan nog inte utesluta det. Men... Nej, för det där var ju faktiskt en idé från många tittare också. Ja. Man har ju inte hittat några andra flytetyg som fendrar eller badringar eller sånt där. Nej, just det. Men det finns ju andra. Det finns ju flytetyg som inte drar till sig uppmärksamheten på det viset. Och det är väl inte så svårt att hitta en lämplig bräda i Stockholms skärgård. Men jag tycker det är ändå lite långsökt. Jag tror ju mera på det där att det är en kombination av ankarliner och strömmar som har fört honom dit, om det nu är ett självmord. En annan möjlighet är ju naturligtvis att man har skojat eller bråkat och han har blivit knuffad i vattnet och helt enkelt drunknat. Och sen så ska man då göra det här krångliga självmordet av alltihopa. Mm. Det kan ju inte uteslutas. Det är ju väldigt många frågetecken här. Borde inte poliserna svara på de här frågorna? Jo, visst. De borde ju kunna ha gjort en massa. Det är en utomordentligt begränsad miljö. Va? Och det är ytterligare 4 personer som är här när det där händer. Va? Och jag tycker nog att som självmord så borde det väl ändå, med tanke på att de är ju på samma segelbåt den natten. Och polisen förhörde aldrig resesällskapet. De gjorde ingen teknisk undersökning av båten. Det är bra märkligt. Och det innebär ju då att vi står där med en massa frågor obesvarade som vi hade kunnat få besvarade faktiskt. Och det är mycket otillfredsställande. Hur vanligt är det då att ett självmord faktiskt är ett maskerat mord? Ja, det har ju hänt. Va? Och de gånger vi inte upptäckte så kommer det inte med i statistiken. Men... Det finns exempel på både där man har maskerat mord som självmord, men det finns också motsatsen där vi har haft självmord som man har försökt se ut som mord. Men finns det tillräckligt mycket frågor här så att en åklagare skulle kunna öppna fallet? Ja, jag tycker nog att det är långt ifrån utrett, men i dagsläget så tror jag möjligheten att gå tillbaka och göra det där som man då skulle ha gjort när det hände. De är nog små, för att inte säga obefintliga. Så vi får leva med det här frågetecknet? Ja, vi får leva med det här frågetecknet. Men det är ju riktigt som du säger. Det tycks ju vara ett frågetecken som väldigt många vill räta ut. Mm. Enligt självmordshypotesen då. Och inte nog med det, så fortsätter vi faktiskt nästa vecka med ytterligare ett mysterium. För 35 år sedan så hittades en pojke död i en bäck. Och det här avskrevs som en drunkningsolycka, men nu träder mördaren fram. Det började med skoj, va? Sen eskalerade detta, va? Och sen då slog det över. Jag var liksom, jag är skyldig till hans död, i allra högsta grad. Pojken, han hade inte en chans att berätta. Locket lades på, så det blev aldrig någon utredning överhuvudtaget. Nästa vecka ska vi också sammanfatta de reaktioner vi fått in under hösten från kvinnor som blivit misshandlade av sina män. Vi ses då. Hej så länge. Dock som en halvtimme berättar om hur 3 tonåringar dömdes för barnmord och satt 20 år i fängelse innan de fick upprättelse. Paradise Lost 22:30.